Jag buggar igenom. Vadå buggar igenom? Jag buggar igenom väggen här. Kolla. Oh, nej. Nej. Det är ju för fan hur mycket bra grejer som helst. Bara ryck åt sig lemonade då. Hey you Igniter, what's up Igniter? Tell me Igniter, how to be cool like Igniter. Hey you Igniter, what's up Igniter? Tell me Igniter, how to be cool like Igniter. NEJ! Skriv in det. Ja, jag kan det. Something in the way, så det. Ja, det är en bil kanske. Jag glömde bort att kika, man. Jag måste göra lite shotgunskott då. Ja, men du kan få här utav mig. Nej, men jag tar här, ja. Jag tar väl lite då. Ja, jag kollar väl där borta då. Då. Men! Vad skojar du? Hur fan? Nej, jag kommer fan inte över. Där ligger det, vad fan. Berätta. Det är någon här omkring. Oj, nu är det guns blazing. Rätt in bara. Slå ihjäl honom då! Du står ju fan i vägen här ju! Så jävla dålig. Ah, men kille! Nej! Du jävla idiot. Du ska ju för fan hjälpa mig! En år kan man ju få finna i alla fall. Och så stö... Vem fan har ställt en jävla parkbänk inomhus? Ja, där är jag på början. Det ändå. Stort tapp. Har du dödat någon? Nej, men jag håller på att jaga en kille här nu. Ska komma. De är i buren, man kan inte skjuta ja, i buren. Jag vet. Hitta en nade eller något. Hitta en nade, ja. Gasgranat eller något. Ja, här har jag en nade. Akta då. Nej, jag får inte låta. Låta dem då. Fick han dubbelgrå. Då skiter jag och låta, för då är jag nöjd. Ja, men jag glider väl lite och låta lite då. Om jag inte har tagit allt. Nej, det är klart. Nej. Inte något. Nej, det finns ingenting kvar. Du tar liksom det roliga, så lämnar kläderna så säger jag inte tagit allt. Hör du? Är det du? Det är så jävla idiot. Du får hämta bensin, jag får inte upp det. Vad gör du? Kämpar du för att få över bensinen eller? Ska vi ta den där istället? Vad gör du? Eje! Hallå! Jag glömde att jag inte var. Nu vänta så här igen, Nöje! Nu jag kommer inte... Titta! Nu är jag fast under bilfan. Eller vid ruringen. Jag tar mig liksom inte... Jag vet vad jag får! Vad ska jag göra nu, Nöje? Nöje! Du kan inte göra någonting. Du får vara där nere. Kan du välta mig eller något? Help me! Help me! I'm stuck! Help me, dude! I'm stuck here! Please! Luchador! Help me! Oh, thank you! My kind sir! And you stole my fucking quad, dude! Skjuter du mig? Varför? Jo! Varför? Skjuter du i den? Jag går, ja. Ja, men den är för fan, du kommer ju bara döda oss i den jävla jävelskapsbilen. Det räcker med att de skjuter ett skott närheten av den, så sprängs den. Oh, kör så här fort. Ah, jag hoppar ur här, ja. Kommer en bil. Vi kör här bara. Ja, ja, vad fan är det? Varför gick du in för? De kom ju ut. Åh, vad pinigt!
Nej, jag dör jag! Det kommer mot dig nu! Han ser det, han såg det inte ens. Nej, men skojar du! Fy fan, du är ful. Har du någon vapen? Jag vet inte, jag har nävarna. Lethal weapons! Fists! Jag ringer. Ja, notera det där. Grön knapp är det ju. Och tog du sig på skott? Nej, det var en episk fight, Josef, måste jag säga. Kuta upp på tak här. Tre veckor kommer det ta. Nej, men jag kutar väl ner igen då. Han kommer nu, jag vet. Kom han. Alltså. Gud, jag fryser om fingrarna. Knyt nävarna lite då. Man ska runka kanske. Ja, då knyter man åt. Om det är någon som vill ha lämmig så finns det där jag står nu. Jag ska duschbägga. Hitta vägen ner först. Jupp. Inte helt oväntat liksom. Revenant. Käften. Nicken! Hjälp mig då! Han är helt galen! Jag vet inte vart det ska vara. You will die, dude. Damn, damn, bitch! Så kommer vi in och trycker till han en sekund efter. Jag kan ta in rendisken. Ska du ta nu? Ja, det är spel då för fan! Om det var någon som tittade så här långt så vill jag säga tack för att du tittade. Kommentera eller subscribe gärna om du tyckte videon var underhållande. Du ska subscriba!